Nu ska vi kolla på längdenheter och hur man omvandlar, ja, gör om mellan olika längdenheter helt enkelt. Och jag har bara ritat här för att få en liten introduktion till vad det handlar om. Så har vi tre olika linjer här. Och den här linjen råkar vara en decimeter lång. Den här linjen en centimeter och den här en millimeter. Vi använder alltså olika sorters enheter kan man kalla det för. Eller de här prefixen i alla fall sätter vi framför våra meterenhet. Beroende på hur långa saker vi snackar om. Och då är det bra om man kan göra om emellan dem. Till exempel är det trevligt att veta att en millimeter, ja, hur många sådana får vi på en decimeter? Ja, det är ju 100 stycken till exempel. Sånt där är ju då väldigt bra att kunna. Både i matten men också i ditt eget liv. Till hjälp, för att göra det lite lättare, så har jag gjort en sån här lathund. Jag tänkte jag skulle förklara hur den fungerar. Vi ska göra om lite enheter och så ska vi använda den här som stöd. Kanske är det så att du redan känner dig säker på det här och då är den här filmen kanske lite onödig. Om du däremot inte känner dig säker så gäller det att hålla i nu och hänga med. Men, till exempel, vi ska göra om 3 meter till decimeter. Och då kanske några av er är lite osäkra på hur man gör det. Men då, om vi tittar nu på den här lathunden här då. Ja, här har vi en massa enheter. Vi har mil och kilometer och meter och decimeter, centimeter och millimeter. Här är det 2 tomma platser. Om vi skulle skriva in någonting här så skulle vi faktiskt ta någonting som heter hektometer och något som heter dekameter. Men de enheterna har du nog aldrig hört talas om och de används nästan inte heller. Så därför är de tomma. Om man rör sig åt det här hållet i den här lathunden så multipliceras storleken på det tal man har. Med 10 hela tiden. 10 gånger 10 och så vidare. Om man rör sig åt det här hållet så divideras talet med 10. Och vad har vi nu för nytta av den? Jo, så här fungerar den. Om vi ska göra om 3 meter till decimeter. Då kollar vi här. Vi har 3 meter. Och vi ska göra om det till decimeter. Ja, vi rör oss åt höger. Då ska vi ta vårt tal som vi har i meter, 3an. Och multiplicera det med 10. Och vi skulle till decimeter. Så blir det alltså 3 multiplicerat med 10. Och det är ju 30. Så svaret här är alltså 30 decimeter. 3 meter är 30 decimeter. Vi gör några till. Jag kommer använda den här egentligen genom hela filmen här. 2 meter ska vi göra om till centimeter istället. Tanken är ju då, nu använder vi lathunden genom hela filmen, tanken är att du ska lära dig det här utan en lathund. Men än så länge får du gärna använda den här. Okej, meter till centimeter. Ja, meter till decimeter och sen till centimeter. Det är gånger 10 och gånger 10. Då behöver man ju inte ta 2 och sen gånger 10 först till decimeter och sen gånger 10 till centimeter. Utan man kan lika gärna inse att 10 gånger 10 är 100. 2 hopp där va, det är 100. Så 2 gånger 100, det kommer ge oss svaret. Som nu är 200. Så 200 centimeter. Det är samma sak som 2 meter. Från meter till centimeter är 1 och 2 steg. Det blir 100 gånger så stort. Om vi tar något exempel till. 0,5 meter i millimeter istället. Okej, vi står på meter. Vi ska till millimeter. Det blir 1, 2 och 3 hopp. 10, 100, 1000 gånger så stort ska det bli. Så då tar vi 0,5 och multiplicerar med 1000. Flytta decimaltecknet 3 steg så att det blir större åt höger. Då får vi det till 500. Så 0,5 meter är samma som 500 millimeter. Ta det till. 2,7 kilometer ska vi skriva om till meter. Okej. Kilometer till meter. 1, 2, 3. 10, 100, 1000 gånger så stort. Och det är faktiskt ett specialfall. Kilo betyder ju 1000. Så att jag ritar in en pil till här. Om vi hoppar därifrån så blir det 1000 gånger så stort. Och skulle vi sedan hoppa tillbaka till kilometer från meter. Så ska vi istället dividera det med 1000. Kan vi ha med där. Okej. Kilometer till meter, vi skulle multiplicera det med 1000. Så 2,7 gånger 1000. Det är alltså lika med 2700 det.
Och som du märker nu så gäller det alltså att man är säker på multiplikation med 10, 100 000 och så vidare. Och även division. Så är du inte det så är det dags att ta tag i det. Du kan gärna titta på andra filmer på min kanal där jag förklarar hur man gör. Det är jätteviktigt, för annars blir enhetsomvandling otroligt svårt. Nu ska vi gå lite åt andra hållet, så tänkte jag att vi gör om 12 centimeter till decimeter istället. Okej. Okay. Vi står på centimeter och ska till decimeter. Då ska vi dividera med 10. Så vad vi ska göra är att ta 12 och dividera det med 10. Och det är ju samma sak som 1,2. Så 12 centimeter är 1,2 decimeter. Vi tar några till. 5 millimeter. Det är samma sak som hur många meter. Okej, vi står 5 mm och vi ska gå till meter. Det blir 1, 2, 3 steg. Det blir 10, 100, 000 som vi ska dividera med. Så vi ska ta 5 mm och dividera det med 1000. Och det är ju samma sak som 5000 delar. Det är ju 0,005 det. Så 5 mm är samma sak som 0,005 meter. Och så gör vi en sista här. 600 meter. Det är samma sak som hur många mil. Okej, meter. Vi ska till mil. Ja, det blir ju 10, 100, 000. Vi hade ju det här. Det blir 1000 och 10 000. Vi ska alltså dividera det med 10 000. 600 dividerat med 10 000. Och när man ska göra det här så är det ganska fiffigt om man kan ett knep att om man har stora tal som slutar på nollor så kan man stryka nollor mot varandra i en division. 0 och 0 och 0 och 0. Så det som står här är så samma sak som 6 delat med 100. Och det är ju 0,06. Så 600 meter är samma sak som 0,06 mil. Så fungerar lathunden. Och det gäller att kunna multiplikation och division med 10, 100 och 1000 och så vidare för att kunna vara säker på enhetsomvandling. Vi ska fundera på ett litet problem till bara innan vi slutar. Vilken är längst av de här två? 0,35 meter eller 350 centimeter? Och det lättaste sättet att avgöra det på, det är att man gör om en av de här till den andres enhet. Och vi kan välja vilken som, men jag tänkte vi väljer att göra om 0,35 meter till centimeter. För då är det lätt att jämföra. Då gör jag det här. 0,35 meter ska vi göra om till centimeter. Okej, vi använder vår lathund. Meter till centimeter. Gånger 10, gånger 100. Vi ska alltså ta 0,35 och multiplicera det med 100 för att få det till centimeter. Och det är ju samma sak som 35. Så 0,35 meter är samma sak som 35 centimeter. Så det här är alltså 35 centimeter. Så vilket av dem är störst? 0,35 meter som är 35 centimeter eller 350 centimeter? Ja, nu blev det ju superlätt. Och det är ju 350 centimeter som är störst. Okej, då hoppas jag att du har fått en liten känsla för det här med enhetsomvandling om du inte nu hade det tidigare. Och den här lathunden kan vara bra att använda tills man blir säker på det. För den ska man helst kunna skippa sen.